Okej, nu är det dags. Jonathan Westin från All-Star Stockholm mot John Palaiologos, Aten, Grekland. The Greek Emperor. The Greek Emperor. Det här är en match som i alla fall jag har sett otroligt mycket fram emot. Verkligen. Två av de största välteviktarna som vi har sett. Det är otroligt att de här killarna egentligen då går i 77 kilo, men idag så är det en catchvikt av 80 kilo. Och här ser vi alltså The Greek Emperor, John Palaiologos. Hoppas jag sätter uttalet på efternamnet. Det är tufft. Jag kommer kalla honom John. John. Vad vet du om John? Har du sett hans matcher? Det jag sett av honom är att han är en ortodox fighter som gillar verkligen att hålla det stående. Använder sin längd på ett väldigt bra sätt och väldigt bra sparkar och knän. Och det är lite vad vi har sett av Westin också. Vi har ju sett mycket av det från Jonathan Westin, bara att Westin gör det från southpaw-stansen. Så det blir en väldigt intressant matchning. Precis som du var inne på här, det här är en stor vältviktare. Precis som Jonathan Westin. De här extra kilo som de har idag, att de kan väga in på 80 igår istället för 77. Det betyder att de inte dränerar sig lika mycket och kommer ha lite mer i gastanken när de väl är inne i buren. Sen är ju inte det här två killar som är kända för att komma till de senare ronderna, så vi får se om det behövs. Den här snubben har tidigare jobbat som revisor, men tränar och lär ut MMA i som heltidsjobb helt enkelt. Jonathan Westin från Sverige! All Stars, två av två segrar hittills. Här kommer deras tredje hopp, Jonathan Westin. En av de stora talangerna i svensk MMA. Det pratas inte så mycket om Jonathan Westin, men mycket har ju med att han inte är den som syns så mycket. Hans personlighet är väldigt tillbakadragen, men i ringen är han absolut inte tillbakadragen. Där är han hemma och där är han en riktig, riktig force. Han har ju tyvärr haft mycket otur med avbokningar, avbokade matcher. Han är ju en riktigt otursklabbad kille. Och förutom den otursföljden han har haft med matchningar, så var han ju med om en väldigt intressant incident här förra året på Battle of Botnia. När hans motståndare fejkar då att han har blivit pungsparkad, går ner. Matchen skrivs som en no contest till en början. Men efter att ha granskat videon så ändrar svenska MMA-förbundet den no contesten till en seger för Jonathan. Jag tror ändå inte det var de riktiga plåsterna på såren för Jonathan, för han vill ju verkligen in och fightas. Han tränar så hårt, han tränar med de bästa i världen som vi ser här i hans hörna. Och han vill ju ha någon att visa sina färdigheter mot. Och idag tror jag han har fått det. Precis som du säger, välbekant ansikten i hörnan. Alexander Gustafsson står bakom honom. Den herren behöver ingen introduktion. Jag vill säga det, att jag tycker Reza Madadi är en av de bättre hörnorna i Sverige. Jag tycker varje gång man hör honom komma med tips är han väldigt, väldigt konkret på vad hans fighter behöver göra och ofta är väldigt bra lägen. Han är otroligt erfaren och har ju varit i gamet länge. Får hoppas vi kan behålla den kompetensen inom svenska MMA även när Rezas karriär är över. Jonathan Westin. Vi har sagt det förut, vi får säga det igen. Blinka inte. Jonathan har en tendens att ha så korta i matcher. Så blå ringhörna har vi John från Grekland. 9 vinster och 5 förluster. Han vägde in på 80 kilo. Tränare i Aten. I röd ringhörna från Sverige. Jonathan. 9 vinster, 2 förluster. Han vägde in på 79,9. Det är alltså en catchweight match. Han är obesegrad i sina 5 senaste matcher. Varsågoda! Jonathan Westin, John Palaiologos, The Greek Emperor. Som de sa, blinka inte. Jonathan har 6 avslut i rond 1, 4 på raken.
John är den något längre välterviktaren. Jonathan är något bredare. Det som vi har sett av Jonathan i de senaste matcherna är ju att han har hållit det stående väldigt mycket. Nu har ju inte de gått väldigt länge. Men frågan är om han väljer att visa upp sin fina brottning idag, för det har jag hört väldigt mycket gott om. Här har vi ytterligare ett möte mellan Southpaw och Orthodox. Kvällens tema. Kvällens tema, absolut. Jonathan går på kropp och knä. John. Här kom den. Hårt mot buren. Här kom den brottningen som vi pratade om. Bra huvudpositionering av Jonathan gör det väldigt obekvämt för John här. Ryktas om att Jonathan är någon på Alsa som tränar och är där absolut mest av alla. Och just den här delen har man fått höra så väldigt, väldigt gott om. Och jag gillar just det här hur han använder kedjebrottningen. Först använder han svepet mot benet för att dra ut honom. Där och det är han det som öppnar att han kan få de dubbla underhuxen. Fin nedtagning. Han etablerar också halvgård direkt. Rättare sagt, han landar i halvgård. Och det här är nog ingen position som John känner sig speciellt bekväm med. Han har ju majoriteten av sina förluster via submission. Och vi har också sett mesta delar av honom stående. Han svarar sig bra här. Han har dock blivit grekisk mästare i jutsu i både vit- och blåbältesklassen. Det här var ett par år sedan, så att han är absolut ingen duvung på marken. Men det är inte Jonathan heller, uppenbarligen. Det här känns nog mer som att ha en tungviktare på sig än att ha en vältviktare på sig. Jonathan slår väldigt hårt också. Där fick vi se en armbåge från Jonathan. Faktor. Någonting som är laget i den här matchen då. Det är Unified Rules. Precis, det är den här matchen och även huvudmatchen som vi kommer att få följa sen. Där man får armbågar på marken. Och det gör ju väldigt stor skillnad för utövarna. Man kan generera väldigt hård ground and pound utan att behöva bjuda på det utrymmet som den på botten behöver för att antingen gå på en submission eller för att ta sig till en bättre position. Nu har Jonathan snart tagit sig hela vägen till mount här. Grekiska John, om vi säger så, Paliagolos. Han har kört på Kings MMA ett år, tränat med Rafael Cordeiro. Och stora namn som Rafael Dos Anjos och ja, de där känner vi till. Och man ser att han har ett bra stående, men det är de här delarna som... Det här är hårt för Jonathan. Domaren vakar. Armbågar på topp. Han lyckas komma till halvgard. Kändes som att en par av de slagen och armbågarna var mot bakhuvudet. Och jag tror att det är John försöker uppmärksamma domaren på. Det här kan nog vara början till slutet. Domaren vakar. Nu handlar det allt om att skydda sig intelligent från Johns sida. Skyddar man sig inte intelligent så bryter domen. Han försöker sig på ett svep där John slår från undersidan. Det är att han fortsätter landa bomber. En riktigt tung ovanpå Jonathan. Otroligt tung. Och det är ju den delen av Jonathan man inte har sett på ett tag. Som sagt, de senaste matcherna har blivit väldigt korta. Vi har nästan bara fått se de stående delarna. Men det här han har fått så oerhört mycket fina lovord. Han fortsätter träffa med armbågar. Riktig framgång för Jonathan. Det ska bli intressant om nu John klarar sig. Hur ser Westin ut i de här lite senare ronderna? Han plattar ut honom. Fortsätter landa. Det regnar. Där går domaren in. Femte raka i rond 1 för Jonathan Westin. Rond nummer 1. John ser inte glad ut för det här. Men han hade inte mycket att sätta till där. Och tyvärr han blev exponerad i de positionerna. Tycker du att det var tidigt stannat? Nej, det tycker jag inte. Utan jag tycker han tog väldigt mycket smällar och... Det är onödigt att se att det går för långt. Heller tidigt stopp än ett för sent i det här fallet. Men jag förstår John. Han har ju kommit hela vägen från Grekland. Han vill ju kriga, men då skulle han gjort det bättre och tagit sig ur ett par positioner där. Väldigt dominant prestation av Jonathan. Vilken talang han är. Verkligen. Och nu ska ju Jonathan fightas i någon av de stora organisationerna i världen. Det är bara så. Vi har haft så många... Av den här kaliberns motstånd och resultatet 5 gånger i rad har ju blivit att han avslutar i rondet. Och då känner man ju verkligen att han förtjänar ju en större scen. Man ska ju nämna det att innan Cage Warriors lades ner så var ju
Jonathan Westin där och fick matchen mot Jack Mason som han också vann, som är en etablerad kille. Och det kanske hade varit väldigt stort namn. Väldigt stort namn. Det hade kanske varit ett bra steg inför en eventuell UFC-karriär. Jonathan rekonstruerar matchen för John. Winner. Skriver officiellt. After TKO. Från Sverige. Jonathan Westin! När man får det första man Jonathan säger till mig när jag kommer fram, han säger hej din lilla gynnare. Det känns mysigt då att få sig en svettig kram. Hur kändes det där? Så. Känns jävligt bra. Lång väntan. Lång väntan. Tycker det var lite tidigt bryt, men han vet vad han gör, domaren, så att, men jag hade kunnat få på lite längre tycker jag. Nej, vänta nu här. För vem skulle tänker du då? För publiken. Ja. Det är perfekt. Stå här och smöra bara så att du behöver det. Berätta liksom bara här ungefär hur du tänkte att det skulle se ut den här matchen. Jag tänkte första halvan skulle jag bara känna på vad tanken i stående, och sen jag visste att han skulle gå på knän. Då skulle jag tajmat knä och ta ner. Men då började han knä väldigt tidigt och då tog han ner. Eller tog han till buren tror jag, och sen tog han ner. Det är så vi minns det också tror jag. Men vad tänker du ska bli? Vad kommer här näst för dig? Alltså jag vill ju fightas med de bästa liksom. Så det är bara fortsätta klättra, hoppas på någon bra kontrakt så småningom. Så det är mitt management som får sköta det åt mig. Jag bara fightas, tycker det är kul. Bra, jag tycker att det är, och de kanske får lägga på en rem då. Ja. Tack så jättemycket. Bra fan, kämpat. Tack. Tack som fan. Tack.